en uppgift på det också. Jag tar mycket uppgifter idag för att det här är lättare att förklara med uppgifter. Läs igenom den och återigen diskutera med varandra hur löser man den. Och då är det ju det är de här resonemangen vi behöver. Vi sätter upp den här. Det är sinus theta ska vi lika med m lambda. Och vi har avståndet mellan att d är lika med lambda halva. Det blir inte så många lösningar på den ekvationen. Det blir där har vi liksom vad. Och det kan man också titta rakt upp och oändligt långt borta kommer de addera konstruktivt. Lösningen som ofta glöms i det fallet är att rakt ner 180 grader kommer de också addera konstruktivt. Det vill säga huvudmax får vi då theta är lika med 0 eller 180 grader. Är det konstigt att tänka på, ibland pratar jag om sändare, fallet med båten var det också sändare. Men det är precis samma sak som när ljus kommer mot spalter. Varje spalt fungerar ju som en sändare, så de är ekvivalenta. I det här fallet så sänder ju varje sändare ut i alla riktningar. Men rakt upp och rakt ner är det de konstruktivt. Så det är ganska rakt upp och ner att lösa det här. Men glöm inte bort att det funkar både fram och tillbaka. B-uppgiften ska vi försöka rita i den här. Vilka riktningar den utsända strålningen är noll. De ska alltså släcka ut. De ska släcka ut varandra. Återigen en sån här uppgift som är mer resonerande. Här blir det verkligen ett bra resonemang som kopplar jättesnyggt, tycker jag, till böjningen när vi hade parvis elimination. För om den här sträckan här är lambda halva så kommer den strålen därifrån och den strålen därifrån att släcka ut varandra. Och då kommer den här lambda fjärdedelar, tre lambda fjärdedelar, kommer de två att släcka ut varandra. Så då får vi återigen parvis elimination. Så i den riktningen som gör att den här sträckan här är en kvarts våglängd får vi utsläckning. Låter rimligt. Så B-uppgiften har vi. Vi vill ha lambda halva är lika med lambda halva sinus täta är lika med lambda fjärdedelar. Vi får en vinkel på 30 grader. Man kan rita upp den här också som en fas istället. Vi har ju hur ändrar sig. De här måste ju på något sätt. Vad är alfa? Vad är fasskillnaden från stråle till stråle? Nu får vi ta 2π genom lambda. Det är sinus theta. Det är ju så mycket som fasen har ändrat sig. Jag multiplicerar på men gör om det till radianer istället för våglängder. Och det här är lika med 2π genom lambda. Lambda halva. En halv. Lika med pi halva. Och det är också. Den här lösningen. Vi roterar alltså fasen 90 grader från stråle till stråle och de släcker ut varandra. Parvis utsläckning betyder att de här två kommer att släcka ut varandra precis. Vi kommer ju få utsläckning rakt åt sidorna också. Där kommer det den andra utsläckningen. Det är en halv våglängd mellan dem. Så i den här riktningen kommer vågorna alltid släcka ut varandra. Ljus som skickas ut från den här kommer vara ur fas när det kommer fram till den här. Är det ett okej sätt att lösa det? Det försöker koppla ihop resonemangen kring böjning och hur vi resonerar det där
till att resonera på samma sätt med interferens. Och att också få lite mer känsla för det än härledningarna exakt i boken. Är det någon vinkel som är fel nu igen? Man sitter och tänker länge. Egentligen så gör jag den baklänges. Så vet jag att det här är en lösning. Och jag vet att de här ska vara precis ur fas. Och för att de ska vara precis ur fas 180 grader är ju samma sak som att de är en halv våglängd ifrån varandra. Så den här och den här, för att de ska släcka ut varandra måste fasskillnaden vara en halv våglängd. Vad som händer är det blir ju... Det är ju bara för att lambda genom... Om du har en halv våglängd här så blir det en kvarts våglängd där. Bara av symmetriskäl. Och det här har vi lambda halva. Det är lite svårare att tänka på det här med tre. Då måste... Här menar man, släcker man ut dem två och två. Rakt åt sidan så släcker ju de ut varandra och de släcker ut varandra. Med tre antenner hade vi behövt hitta någon vinkel där alla tre tillsammans släcker ut varandra. Och fått en lösning som sett ut så här istället. Det. Men det är som sagt med tre antenner. I fallet med fyra antenner så har vi ett par olika lösningar. Det går ju i den här vinkeln, men det går också rakt åt sidan.